Det var inga bekymmer. Bra. Nu är vi handtagen första vändan. Första dagen i skolan, vad säger du, Julia? Det är underbart! Alltid. Så, då tar vi det där. Oj, oj, oj! Det är lite klipptid här för att spara. Det blir lite dödtid emellan. Julia, vad snygg då. Bestämmer du kan. Nej, sluta. Sån här. Nej. Fast jag förlorar. Ja. Där har vi Ebba och Gustav och Tobbe som vi saknat väldigt mycket under lovet. Vi kör en liten lek nu. Så, då testar vi er. Varsågoda. Ja då. Kom igen, Ebba! Bra gjort. Vi gör som vi gjorde förut, det var bra. Maja, hon räddade vikiten. Och ramlar man eller sätter man i någonting så är man ju lite ute. Man får inte chansa 3 gånger på kasta till hur utan vi ska ha balans. Ja, då får ni väl experimentera med fotställningar och sånt vad som är lämpligt för att komma ner oss. Men först ska vi ju inget annat. Varsågod och testa. Bra, det blir här. Kan man inte bara ställa sig över huvudet? Kan man inte bara ställa sig ner liksom, på benen och bara stoppa ner huvudet? Nej. Du skulle ju klippt dubbelt med det. Nej, det hade jag inte. Men jag fattar inte hur man gör det. Åh, vilken lång och onödig video.